Jag gillar Bubi. Jag gillar honom. Jag gillar också honom. liksom jag har jättefina bilder. Om ni lämnar mailadressen. Ah, ja, gärna. Då kan jag skicka. Att vi tog när de var nu 5 veckor i onsdag. Mm. Vi tog bilder att jag har en granne som har riktigt bra kamera. Jag har också telefonen men jag tycker inte att det blir lika fina. Nej, det blir inte lika fina. Nej, det är inte samma sak. Nej. Och kolla. Men de är...